På andra sidan vägen, bortom skogen, finns det en liten gård. Det är en skrotgård. På skrotgården finns det många saker. Bland annat rör, däck, en tvättmaskin och till och med gamla tv-apparater. Allt detta har folk en gång slängt bort. På den här skrotgården bor en ensam farbror som kallas för farbror Skrot. Alldeles ensam är han. Varje morgon gick farbror Skrot ut till sin trädgård för att dricka sitt morgonkaffe och äta sin morgonskorpa. Nej, men här kommer visst brevbäraren Putte. Han är lite tidig idag. Ja, nej. Det var visst ingen post idag heller. Men kanske imorgon. Eller övermorgon. Vi får se. Det är så ensamt här. Bara jag hade någon. Nu har jag det. Allt jag behöver är ju en sån här. Allt jag behöver det är en syntet datachip och ett rostigt mynt. Allt jag behöver det är något skoj, en vit reflex från en gammal hoj. Allt jag behöver det är en sked, en krokig käpp att vifta med. Allt jag behöver det är en skål, en koppartråd och ett använt hål. Vad gör han? Han bygger något. Till vem då? Dumsnut, det vet ju inte jag heller. Vänta här, så ska du få se vad jag har byggt. Ja. Jag behöver ju någon som hjälper till här på gården. Ja, och som är stark och så. Jag hinner inte nu, jag har en massa brev att dela ut. Konstigt. Det är så här, man sträcker fram handen och så kramar man den och så säger man god dag. Vad stark du är. Jag är stark. Det är för att jag har en god hälsa. Det finns tusen saker att lära sig. Tusen saker att lära mig. Jag har tusen saker att visa dig. Tusen saker. Oh, tjo, hej! Tusen saker att lära mig. Ja, tusen saker att lära sig. Tusen saker att visa mig. Ja, tusen saker. Oh, tjo, hej! Vad var det där? Det var Skrotis. Är det en robot? Ja, det är en kompis. Det är en vän. Jag vill se världen utanför skrotgården. Men trivs du inte här? Hos mig? Men jag vill lära mig mer. Vill veta och förstå mer. Varför äter fransmän franska? Och varför pratar spanjorskor spanska? Det är sånt jag vill veta och hur de gör. Vi kommer sakna varandra när du och jag ska vandra. Åt varsitt håll, jag kommer sakna din röst. Så här roligt har jag inte haft på väldigt länge.